One time like this, make it pop like Ja, vi ska kolla till Peders Camaro. Den är jävligt fräck. Nu kan ni kolla se om man vill sugen på att snacka lite om den. Ja, vi står här med Peders custom Chevrolet Camaro. Berätta lite om bilen. Ja, vad ska jag säga? Det här är en Camaro från 1972 som jag och Tokan från SS Industri som bestämde oss för att göra det här projektet. Hade inte en bil som vi liksom, ja men den här utgår ifrån för den har vi, utan vi bestämde oss för vilken kaross ska vi bygga ifrån. Ja. Och så hittade vi en bil som passade som donator mer eller mindre, för det är väldigt lite av originalbilen kvar. Ja, det, jag har sett det. Ja. Det är väl lite av taket kanske. Resten är så vi bestämde oss för andra generationens Camaro. Som jag älskar. Ja. Det är en lite bättre bil än första generationens Camaro. För det har en lite längre hjulbas och så vidare. Så det är en bättre bil och körmässigt. Och så att jävligt många har gjort första generationens Camaro. Inte jättemånga har gjort andra generationen. Det är inte många i Sverige i alla fall som kör på LS-swapa. Jag tror inte det är jättemånga som har en LS7a i en generation 2 Camaro. Så på den vägen här då. Det här var september 2020 och nu står vi här april 2022 och bilen var nästan klar innan Elmia, inte riktigt, men så det är helt nytt chassi, helt ny hjulupphängning, det är helt nytt chassi, det är helt ny ram, det är helt nytt golv, det är helt ny inredning, det är bur, det är helt ny drivlina, det är paddellåda, dubbelkopplingslåda, det är det finns verkligen ingenting av originalbilen kvar. Nej, precis. Så den här är hardcore på riktigt liksom. Vi kallar den ju The Game Changer. Ja. Och det var ju för att tanken från början var att vi skulle göra en Pro Touring. Ja. En Pro Touring bil och det är ju inte riktigt det här. Då kanske man byter stötdämpare och exakt, litet avgassystem. Ja, men precis. Men det här gick bananas. Ett steg längre. Exakt. Rätt så många steg rätt längre. Rätt så många steg längre gjorde vi, ja. Så motorn lämnar hur mycket hästar? Eller? Nästa fråga. Ja, vikt på bilen då? Har du någon vikt eller? Nej, vet du vad? Jag satt och funderade på det igår. Jag kommer inte ens ihåg vad den väger original. Ja, nej, exakt. Så faktum är att jag kommer fan inte ihåg vad den väger. Men det är ju liksom helt rensat och liksom. Men det är en racepreppad LS7a. Så att den jag har haft en riktig NASCAR. Jag köpte ju av någon form av anledning köpte jag en vinnarbil från USA på en riktig NASCAR. En racebil. Ja, precis. De var bara 10 500 varv och är de rappaste motorerna som liksom finns. Du vet, det är som en av- och påknapp. Oh, ja. Jag tycker att den här motorn är värre. Nej. Så att det är absolut det vassaste jag någonsin har startat. Ja, fan. Och det är så när man går på ett projekt. Så den vill jag ha. Den vill jag ha. Så fortsätter man hela tiden. Ursprungstanken var att vi skulle ha en 1500 hästars turbobil. Ja. Men för att själen i bilen ska finnas kvar och för att det passar den här mycket bättre så bestämdes för att ha en riktigt vass sugmotor istället. Det är helt rätt. Så det är lite fräckare med sugmotor. Inte bara lite faktiskt. Det är jävligt mycket fräckare. Så att, jag är skitglad att vi tog det beslutet. Så det har ju faktiskt suttit en turbomotor i den. Ja, vi har stått och tittat på den och bara nej. Ut med den och så in med den här istället. Så nya skärmar. Alltså nya skärmar, allt det här, det finns ju ingenting på den här bilen som är av plast, utan Tokan har ju stått och handgjort de här, hela bilen är handgjord. Det finns inget alltså köpt på bilen, nej. Utan allting har han stått och skapat själv. Inpassat själv. Ja, han har stått och rullat varenda jävla detalj liksom, och svetsat och tjoat och kimmat. Så det finns inget köpt på bilen överhuvudtaget. Hela inredningen är custom, det sitter ett bur i bilen fast man inte ser. Första gången du tittar på den så här så ser du inte ens det. Snyggt alltså. Den är så jävla snyggt inpassad.
Det är skitbra fit. Oh, den går inna. Ja. Fan vad nice. Men jag vill ju ha... Jag vill att man skulle kunna använda baksätet. Så därför så vill jag inte ha inget massa... Inget kost sådär. Nej, precis. Mugghållare, viktigt. Mugghållare både fram och bak. Jävligt viktigt. Det är viktigt. Det är A och O. Ja, det är alla som någonsin har sett på... Som har sett mig förut i alla fall. Så det var tvunget jag har då. Ja, mugghållare och... Det är också gnäller på alla bilar när jag testar dem själv. Det är att man inte kan ladda telefon och titta på den samtidigt. Så där har du en laddplatta. Som smart charger. Precis, mitt i... Så du faktiskt kan se telefonen medan du laddar. Det är Alcantara och skinn, special syd inredning. Ja. Stolarna är framme i ursprungen från en Ferrari. Okej. Okay. Som de har byggt om. Andra dörrsidor. Sen har man byggt aluminium, har byggt baksätet så att de ska vara identiska med framstolarna fast mindre. Okej, okay. På platsen skulle. Ja, exakt. Så att, det finns liksom ingenting kvar. Instrumentpanel, allting är custom. Så att det finns liksom ingenting kvar av en original Camaro. Så det är ju kul att klippa in den här och klippa in en original bredvid kanske. Då ser man verkligen hur sjukt mycket timmar det är nedlagt på den här bilen. Och ni har jobbat ända in i sista? De har lagt ner bara, vad blir det, mellan tredje april och vad är vi nu? Den kom hit för 2 dagar sedan. Ja. På 2 veckor har de ner 500 timmar på bilen för att få hit den. Nu, senaste veckan. Och vi sa det att kan vi inte köra in bilen så skiter vi att ta hit den. Det är rätt, jag gillar. För det här är ingen showcar. Nej. Det här är ju en bil den här ska ut och elda. Den här ska ut och köras liksom. Så att kördes in och det var jävligt viktigt. Ja. Den kördes av trailen och den kördes in. Och det var jävligt viktigt för alla. Så att, även för din skull också liksom. Ja, för fan. Nej, men det här, jag är ingen putsbög tänkte jag säga. Och sådär. Så det här är inte min grej överhuvudtaget egentligen. Utan det var ett jättekul avstamp för projektet att få visa upp den lite grann. Och folk verkar älska den så det är jätteroligt. Fan. Och du gillar amerikanska bilar? Det. Ja, för fan. Alltså det här är min... Eller jag har ju haft... Jag har haft 5 Lamborghinis och 5 Ferraris och jag har haft allt möjligt. Ja. Men jag har också haft massa amerikaner. Det här är min tredje. Det här är min tredje Camaro faktiskt. Ja, tredje Camaro också. Ja. Den skulle jag ha haft sin storebror bredvid så här. Yeah. En Ford F250 som är 2,5 meter hög. Men vi hade lite problem. Yeah. Det här var lillebror och så storebror då. Men det var lite problem med leveransen från USA på delar. Så att, den fick stå själv. Men den klarar sig bra själv. Yeah. Ja, det är jävligt fint. Ja, den är inte så jävla dum. Yeah. Ja, tackar så mycket. Tack själv! Ja. Kul att ni kom och tittade. Riktigt fint. Ja. Riktigt fint bygge om man har fått sett på Instagram. Ja, nej, men tack. Jag såg det nu själv också. För några dagar sedan vi är färdig. Ja. Så att jag är liksom lika samma som alla andra. Går runt och tittar. Liksom. Du tittar fortfarande. Ja, det var lite om Pedro Carlsens custombygge. Jag hoppas ni gillar det och jag hoppas vi får komma upp till honom och provköra bilen kanske och titta närmare på den när den är 100% klar.